Tjena allihopa, jag hoppas att det är bra. Jag ska titta in här åt det hållet där vi kommer. Jag tittar alltid åt fel håll, jag vet inte varför. Men ja, nu blir det, just den här filmen så är det spegelvänt. Men vi vände tillbaka den sen och så. Jo, nu har jag mopeden på reparation. För det var någonting med kicken som hade hänt. Så hoppas sen så jag går och löser problem. Så det är lite olika reparationer. Den strejkade för mig på andra sidan älven. Jag tänkte att jag skulle steka lite på med frites och sådär då. Och så blev det sen, ja, helt enkelt då. Så att det får bli dagens måltid, tänkte jag då. Så att, ja. Men så att vara, ha det bästa allihopa och vad är de med? Ta på själva. Ja, som vanligt så är det stök och bök i ett kök, så att jag har förberett med stekpannan där, så jag passar på att klämma in med några tida potatis här som jag gjort, och lite tekaka här med potsar ut osten, och jag har skaffat sån här förut också då, så att då det där på strips och på med svits, så jag kan passa på att steka och folk och där och så att det blir goda den där tekakorna, måste få någonting i mig här, så att ja, som sagt, så att jag ska väl trolla här lite grann där. Lite bara burp, så det är vad som händer. Det där är lite så som jag gjorde förut, det var faktiskt lite god den där såsen. Det var den jag gjorde från grunden förutom med smör och vetemjöl där och sen kryddade på och så vidare. Så att den har hållit sig bra, så att den var jättegod faktiskt. Den goda smaken faktiskt. Det var, ja, man kan göra mycket sådär, så jag gillar sådana här gröna och sen också. De är jättegoda. Så, men det blir lite ketchup till här då till strips och de där. Och så ska ta lite smör där och så lite krydd och sådär. Och så att det ska ta, ja, så att den ska nog bli bra. Få lite energi för resten av dagen. Oj, jag har vunnit pengar. Det är bara kaffe så vet du. Så det är med i alla fall så att. Och det här äggen, jag ska ta fram ett ägg och steka i alla fall också då. Så att, och då ska vi börja snart här då. Ja, då har vi rullat vid bollen. Hela tjupan. Så det ser vi ska ta. Ja, jag har liksom gjort sådär då va. Badam. Så att, ja. Så att, nu ska jag på med lite smör. Och sådär. Så blir det sen sådär. Och så vidare. Får se hur det blir. Så att ett ögonblick. Tjup. Baka lite sockerkaka någon dag i framtiden. Ja, får se. Ja, de här fina formerna de här. Och göra sockerkaka som man gör i ugnen sen och sådär. Så att det ska väl vara ägg till bland annat och lite annat. Så att, ja, jag har faktiskt inte hållit på med att göra sockerkaka än faktiskt. Men det måste jag väl prova sen också då. Jag har några som får med det också då. Så att jag har lite olika sådana. Det är bra att ha utrustning i köket så man kan greja med socker till något. Så står man i handfallen. Känner jag då så att det måste vara lite annat. Ja, sådana där, nästan elektriska då, så att, men det är sällan jag använder dem, så att jag har ju sådana där ju, som, de där är ju så fina, de här gula där och sen de andra här, så att det är kul. Så nu håller vi på att fixa sig i ordning då, så att den gömmer vi undan så länge till en annan dag, vad det nu blir, så att ta det upp. Det är väl den här mixen där, de är jättebra, sådana där mixer, de är kanonbar, så att här talkerna som man ska ta grejer med sen, sådär. Ja, så att då, sådana strips och på med strips där, och ja, äggnudlar där, fast så ska vi inte ha nu. Ja, det är lite som du kan bjuda på om jag får besök. Jag har fått en citron där och ja, plötsligt slänger vi på med slitsarna då. Som sagt, jag har fått många fina gåvor och även den här fina kryddan jag har fått med ändå. Så att Magnus Dinner Time Hot Spice ska vi också ta. Det hade jag när vi var hos min kusin Leif då och grillade då. Så då hade jag den här och kryddade till de här, vad heter det, inte fläskfiléerna då. Så att vi ska ta den här också då. Och sen har vi lite andra vitpeppar och kryddpeppar. Och så vidare. Och de plingarna plångar den naturligtvis. Så ska vi göra sådär. Sådär. Åh, nu stänger jag. Så då ska vi krydda lite grann. Vi tar den där först lite grann. Sådär. Åh, jag tror det blir jättebra sådär. Och sen tar vi den här grillkrydda från Junistar. Så får vi röra om här lite grann nu. Då får vi se. Det där var vi landar på någonstans. Jag går ganska så fort ändå, så jag tog de sista stripsen i den påsen med en hel kvar i henne då, så att det var de är inte så dyra sådana här stora påsar, jag tror de ligger på lite över 40 kronor bara, så att sen stek man så här då, så att de så att det här ja, börjar lukta gott när man steker så här ju, kanon, det blir fin färg sådär. Sen brukar jag även då när jag tar den här och så det här kan vi ta så här då också då, vi tar lite, ska se, öppna på ett ställe också då, så att vi öppnar på det så får det bli så skott håll, men vi tar så mycket då. Ta lite vitpeppar också så då. Det brukar bli gott. Och sen tar vi lite kryddpeppar också då. Det luktar jättegott med kryddpeppar. Sådär.
Nu ska vi rama lite grann. Skit gärna av den här till och sådär. Det är många fina kryddor här och fina gåvor. Ja, tack så jättemycket allihopa för de fina kryddor som jag har fått. Det betyder jättemycket. Jag är så glad så för dem. Mycket, mycket glad. Tacksam. Fantastiska kryddor. Så där ska vi se. Men jag tror det ska nog gå bra det här. Jag måste fixa lite. Så jag blir kul. Ja, det där jag ska steka lite till här då. Så att det är jättefint här. Det går jättebra här. Det måste vara lite kallt på den här. De får värmas på lite till här bara. Så att de är. Jag vet inte vad jag ska vara nu. Här är ganska liten mängd på. Så att jag ser om det. Vems. Det sista här nu då. Så att jag tror att det ska kunna gå på. Så vänta lite grann bara. Jag hade passat på här på lite lökpulver också nu, inte gärna stekt lök till. Jag tänkte det kunde bli lite gärna lite lök. Och så, det är såna här typ då, såna här lökpulver där. Och så där så att jag passar på här på lite sådana så här. Nu borde det ju vara klart så jag har min lilla special, för jag ska sitta inne där äta sen så tar jag det i den här, tänkte jag. Den är perfekt att äta. Jag brukar slänga på någon vin när jag äter då, så att det kommer en mums där. Så det går jättebra. Snabbt och enkelt. Ja, nu tror jag nästan att de är klara snart här. Ja, det har varit de kryddade folkhovarna där med ägget också. Så det har varit både den där hot spicen där och sen den här kryddan här också då, så att får se vad det blir med. Så att jag på så att de är där nu, så att klart. Så de, ja, jag tror det går bra där, så när jag vänt på dem också då, så att det får. Oj nej, det har inte gjort det. Jag glömde ju den här ju. Men kan jag glömma det då? Typ som så. Nej, men det var ägggulan ju. Ja, jag tror det var kåven som hade var där. Så att jag gör så här lite grann då. Vänder på ägget lite grann så bara så. Så det här då nu då. Nu. Nu ska jag hoppas att det blir riktigt. Hoppas jag. Ja, då ska vi vänta lite grann så. Ja, då var det diskat och klart och så där då. Så att, och vi säger då så mycket som din time då. Så att, ja, så att, ja, det var det för idag, och kryddorna de har jag väl då försökt få upp där, så då har jag kryddorna där nu, så att samtidigt så att jag har dem, så att jag loppar då, så att yes, och nu så ska jag då in och mumsa lite grann då, så att ha det bästa loppa och vad jag tog på själva, hej! Ja, slutklämmer med lite gurka och tomat i också då. Thank you.